kontrollera ganska mycket hennes pigghet genom att ge henne mer eller mindre havre liksom. Reagerar väldigt mycket på det. Så i början så ger vi, alltså i vinter så har hon inte fått någon havre när hon har vilat och lite sånt. Utan då får hon liksom bara lite basfoder och så. Jag har lite serpentiner så du liksom ställer åt olika håll. Sträcka upp dig. Hur mycket hö äter hon? Hon äter Får ungefär, vad sa du? Hon äter topp här. Ja, fast de har fått ensilage också. Det går lite periodiskt, men nu är det inte så många hästar här så då kan vi inte hålla en bal fräsch eller så. Så det beror på lite om vi har något bete eller vad.